vet du vad, vi är så pass sena att vi tar och skippar nu alla intron och sånt. Tekniska strul, än en gång, det börjar ju nästan vara tradition. Ja, lite problem det här med att starta streamen, annars var liksom allt laddat och klart bara för att köra. Men hej, vad kul att nu ens kanske några stycken har hängt kvar. För nu är vi igång med kanske alla tiders finländska Eurovisionsvår, eller vad säger du Eva? Nu var den ju häftig i fjol också när vi hade dubbla representanter i och för sig, men inte ser det ju pjåkigt ut i år heller. Starkt toppar ju fortfarande Linda Lampenius och Peter Parkkonen odds, eller de här spelbolagens tippningslistor. Idag märkte jag att folk var lite nervösa, för nu hade man då släppt loss en ny kategori, att vem tippas nu blir juryns favorit, och där var ju Finland sen bara var det femte, fjärde något sånt, och då blev en del Eurovisionsfans hemskt nervösa, men jag tror nog inte att vi ska behöva sitta och oroa oss hemskt mycket ännu. Nej, tittar man på spelbolagen säger de att Finland just nu är etta som sagt med 28% chans att vinna. Och det är ju nog inte fy skam det. Men hej, det som är grejen är att jag ska säga varmt välkomna allihopa hit nu till årets stora Eurovisionsuppladdning här på Pöl TV, och precis som i fjol så ska vi här nu då tillsammans med min fantastiska kommentatorskollega Eva från och med ikväll då och 7 veckor framåt gå igenom, reagera på och betygsätta exakt alla årets bidrag inför Eurovision Song Contest. Och nu när jag lite börjar lyssna på dagens låtar så jag blev åtminstone helt sjukt taggad. Jo, jag också faktiskt. Och någon kommer ju säkert att undra att vad är det för en märklig ordning ni diskuterar de här i. Och det här är ju liksom, det är varken huvud eller fötter i det här. Vi har ju förstås inte någon sån här officiell ordningsföljd ännu för hur de kommer att tävla i semifinalerna. Den kommer säkert här alldeles strax. Så vi plockar nu, rafsa ihop till dagens avsnitt 5 stycken låtar som har varit ute ett tag redan. Och de här är ju då Albanien, Moldavien, Montenegro, Malta och Kroatien. Ingen röd tråd överhuvudtaget förutom att vi alla var ganska tidigt ute i år. Och konceptet är följande, vi kommer att lyssna på en kort snutt av varje låt, och ifall du tittar på den här sändningen i efterhand och det saknas någon låt sen i något skede så beror det antagligen på copyright-regler som gör att musiken inte får ligga kvar, och då har jag måste plocka bort den sen i efterhand. Men sen ännu det att vi gör ju inte det här själva, vi vill såklart veta vad ni tycker, så att se nu till att hålla chatten levande med era egna betyg, och se nu till om ni tycker att vi är har helt rätt eller helt ute och cykla. Och ännu en sak innan vi kör igång. Tryck redan nu på like och på prenumerera och på notiser så att du inte missar nästa livestream. För går det här nu som det har gått hittills i år så måste jag skapa mitt i allt en helt ny livestream och inte alls den som vi har länkat tidigare. Så, men det är skönt. Eurovision Attitude skriver här i chatten att hej igen, ingen fara med lite teknikstrul. Jag ska öva hela nästa vecka med att få igång livestreamar, så kanske det börjar löpa på sen. Men det där, vad säger du? Ska vi ta och köra igång med den första låten så att vi nu inte gör som vi brukar och talar här i 3 timmar? Det är jättetrevligt att prata med dig i 3 timmar, men vi kan ta den första låten. Ska vi gå direkt på låten eller ska vi säga någonting om Albanien och Albaniens representant? Vad tycker du? Nej, men alltså Albanien kan man ju tänka att jag menar där är antagligen insatserna ganska höga i år, för att i fjol så tog de ju sin bästa placering på väldigt, väldigt länge med Skodra Elektronike och Sierm, och då kanske man har lite sådär blodad tand att nu ska vi fortsätta på det här sättet och klara oss i den här tävlingen, och kommer de att lyckas med det så det får vi väl se. Ja, vi tar och kastar igång här Albaniens låt.
Ja, där alltså Albaniens låt. Den här artisten heter Alice och han är 23 år gammal och han slog stort igenom här för några år sedan när han vann den 5:e säsongen av albanska X-Factor. Och den här låten så heter Nan eller någonting sånt och betyder mamma på någon nordalbansk dialekt. Och det där temat är väldigt personligt men mycket bekant på Balkan också i Eurovisionssammanhang tidigare, migration. Låten alltså en hyllning till alla mödrar som står kvar på tröskeln och väntar på sina barn som har lämnat hemlandet för att söka ett bättre liv. Vad säger du, Eva, om en sån här låt? Den är väldigt dramatisk och jag tycker att, att Albanien är ju nog ett land som i den här tävlingen har börjat bli en av mina så här långtida favoriter. För jag tycker alltid att de är pålitliga. De har testat lite olika grejer, de har testat lite olika genrer, men jag menar, varifrån skakar de fram alla de här otroliga solisterna? För det är ju, har vi någonsin hört då från Albanien som skulle sjunga falskt i tävlingen? Jag kan inte komma på en enda. Det låter alltid väldigt bra och det låter alltid väldigt annorlunda än allt annat. Och jag tycker också att jag gillar det här att de på senare år har slutat med det här som de alltid gjorde förr. Att de hade en tävling som vann lokalt en låt som vann lokalt i Albanien, så revampade de den jättemycket, översatte den till engelska och ibland blev det en helt annan låt som lite hade tappat charmen. Och nu tycker jag på sistone hade de inte gjort det här utan de har ändå stått fast vid ungefär samma version som har tävlat då i festivalen i Kenges där alltid strax före jul. Jag tycker ju det här är en riktigt, riktigt bra låt och jag kan inte begripa varför den är så underskattad av spelbolagen. Den ligger riktigt där i bottenskiktet just nu. Jag håller så med dig. Alltså en riktigt bra öppning så här när man ska börja gå igenom Eurovisionslåtar. Jag har, precis som du så jag har senaste åren utvecklat en svag punkt för Albanien. Det är sådär som jag hade med Norge någon gång förut. Och just den här typen av musik och den här låten, så det ger mig liksom genast grym Eurovisionsfil. Så det börjar ploppa fram en massa minnen, vet du, någon gång när vi har stått för 100 år sedan på röda mattan i Malmö och intervjuat folk, eller backstage i Wien med Pertti Kurikan nimipäivät. Det blir bara upp en massa minnen. Här är så mycket Eurovisionskänsla i den här. Och sen jag menar, dels Balkanballad, det är alltid ett bra utgångsläge, men sen den här rösten och stråkarna och kören och sen ihop med en bra solist, snygg melodi, passlig mängd dramatik som inte heller far över tycker jag. Så här blir ganska hård sån här emotionell koppling för mig i alla fall. Mm. Det som jag, om man nu ska någonting hitta på och lite sådär fundera på här, så kanske det skulle vara det att jag hoppas att de skulle satsa på en riktigt genomtänkt staging för den här låten, för att det som man nu såg här i det här lilla klippet var ju, det är ganska mörkt, det är ganska svårt att liksom uppfatta någonting och den känns kanske lite mer hotfull än vad den skulle behöva vara, för att det här ska vara en låt med ett hoppfullt budskap om mamma som nog väntar och att det inte är någon fara när barnen måste ut i världen och att mamma alltid finns där på något sätt. Det ska ändå vara ett ganska ljust budskap och jag hoppas att man skulle kunna göra det riktigt snyggt och elegant, för att det här blir kanske lite väl så här dovt, men de brukar ju satsa ganska mycket sen också, Albanien, på att få till en snygg staging. Så att jag är väldigt hoppfull och jag hoppas ju att Albanien skulle fortsätta sitt framgångståg då i Eurovisionen. Vad var det för poängskala vi kom överens om förresten? Vi talar väl om det där om 0-10 är väl bra, så att man har den där möjligheten att nu ge en nolla ifall någonting är riktigt uselt. Mm. För det här kommer kommentarer också, ska vi slänga in dem här också? Vi kan ta dem först, ja. Ja, det är Eurovision Attitude som skriver här att för mig är det här ju allt jag vill ha i Eurovisionen. Albanien är ett av mina favoritländer varje år, men det här är bland deras bästa bidrag någonsin. Och Elaida Dani med I'm Alive 2015 och Ronela med Sekret 2022 lät kanske inte så fantastiskt bra live, men annars hade ju haft fantastiska vokalister och att låten är ganska bra. Här kom av Eurovision Attitudes en 10 raka vägen. Okej. Vänta lite, nu ska vi se här vad som händer. Jag ska försöka få in de här poängen. Så dina poäng då? Nu hörde jag tänker nog dra till med en 9 till detta. En 9, okej. Nu ska vi se vad som händer här. Jaha.
Jag kan också ha en liten skylt som jag håller upp. Det är helt bra. Ja. 9, ja. Nu ska vi se här. Så det ska alltså vara på det här sättet. Så 9 sa du och det där. Jag funderar här ännu. Ja, för mig blir det kanske ändå en 8. Jag vill lämna lite space ännu ifall det kommer något som är ännu bättre här under våren så att man inte genast där och bränner av nu alla högsta poäng. Men det där, jag är väldigt, väldigt nöjd med den här låten, så ger den en 8 och det skulle ju då alltså bli totalt 17 poäng för Albanien. Så ingen dålig öppning. Nej, verkligen inte. Och här kommer en fråga också att jag minns att jag tittade på Albaniens uttagning. Varför har de sin uttagning så otroligt tidigt? Och det är en bra fråga. Jag har inte något bombsäkert svar på det här, men den här festivalen i Kenges som ordnas årligen är ju mycket anrik. Och jag misstänker att det är så inrotat i systemet att den alltid sänds där riktigt någon dag före julafton. Det är ju då den brukar avgöras. Så jag tror att det här är kanske en sån grej som man inte går och roddar med i Albanien. Att den ska vara där. Och många år så har ju Albanien därmed också varit den första låten för nästa år som man får höra. De har varit det absolut första bidraget som blir klart. Och i princip skulle man kunna släppa en låt ännu tidigare och jag menar det är väl så länge den valda låten inte spelad någonstans före september tror jag att EBUs regler säger. Och jag menar Armenien då när de hade sin den här Lada Niva som uppträdde, så då plockar man ju låten från ett album som var släppt i oktober och som inte alls var tänkt för Eurovisionen, så jag menar det är ju en möjlighet som man också kan ta till. Men jag skulle säga att så hemskt mycket tidigare än där just före jul så lönar det sig inte att släppa sina låtar, för det har vi ibland sett att det är en del som har varit väldigt tidigt ute. Skulle det ha varit till och med han den här franska Slimane, han släppte sin låt väldigt tidigt. Och jag märkte då att jag hade hunnit bli lite trött på den när det väl var dags för Eurovision. För den hade liksom hängt med i ett halvår. Sen var han så bra live så jag blev förtjust på nytt. Men så där som låt så var jag lite trött på den vid det laget. Men där Albanien, här kommer en 7 här från Ravdar. Ja, det är ett bra betyg. Och det är just som du säger, man måste ju hitta den där liksom exakta den där höjdpunkten så att alla inte redan är urle och att inte låten blir sönderspelad ifall det skulle bli en enorm hit redan på hösten till exempel. Men det där ska vi ta och gå vidare med Moldavien. Det gör vi, också ett favoritland. Ja, vi hoppar direkt till låten. Hasta la vista, hasta e viața, nu mai fi tristă, in vino veritas, vine Moldova, noroc Cincin Terranova. Ja, där alltså då Moldavien som i år skickar artisten Satoshi som en sån här 27-årig moldavisk rappare och låtskrivare som har varit enormt populär sedan 2019, och när han vann Moldaviens uttagning här tidigare så var det med en sån här total jordskredsseger. Han fick alltså maxpoäng av TV-tittarna, av den nationella juryn och den internationella juryn, så det var inte någon fråga om saken. Viva Moldova heter låten. Och det där, den han skrivit själv och framförs på rumänska. Och Moldavien, jag sa ju här att det här är ett av mina favoritländer, men de är ju inte i den här tävlingen, men de är ju inte liksom riktigt konsekventa. En del år hade ju testat sådär ganska beräknande att nu ska vi ta en vacker solist som sjunger en smäktande mäktig powerballad. Och i varannat år ungefär så testar de sen på någonting lite tassigt och har glimten i ögat. Och det går alltid bättre då när de inte tar sig själv på ett så stort allvar. Det är då vi får sdobb, det har vi fått 3 gånger. Det är då vi får do-re-do som öppnar luckor och har sig. Och det är då vi får
Epic Sax Guy eller Sunstroke Project alltså. Och det är ju då de är liksom mästare på att använda Eurovisionen på ett kul sätt. Och jag tror att det här kommer absolut att falla in i den här glimten i ögat-kategorin. För det är ju så flöntigt. Har man någonsin sett en dummare låttext? men Ja. In vino veritas. Aloha. Liksom han slänger in all världens olika språk här. Det är jättefjantigt. Men jag blir absolut underhållen. Jag tycker det här är väldigt, väldigt kul. Jo, och sen är det inte bara fjantigt om vi tar bort den här texten, så det är en snygg produktion, alltså speciellt om man lyssnar på studioversionen, otroligt snygg produktion, det är dragspel, det är fiol, det är flöjt och de får allt att flyta helt naturligt in i den här låten. Och han är bra på att rappa, det är tajt och det är bra fraseringar och det är omväxling i låten, det händer något hela tiden. Här är ganska många olika element och man skulle kunna tänka sig att med alla olika lite lugnare sångpartier i mitten och rappande hit och dit att det skulle bli väldigt lösryckt, men de bara får ihop det och på bästa sätt. Så jag skulle hävda att det här är ett av de bästa rapbidragen vi har sett i Eurovisionen någonsin. Jag menar, det är klart, det här är ju inte liksom något som skulle, det här är inte gangsterrap och det här är inte liksom legendarisk rap om man nu tittar på musikvärlden eller musikhistorien sådär genom tiderna, men för att vara sån här mainstream underhållande rap så är det faktiskt jäkligt bra. Det är sån här partypatriotism dessutom. Jag tycker det är väldigt kul och nu såg vi ju här en bit ur deras uttagningar. De har också gjort en musikvideo som är jättehäftig och liksom kul att se på. Och jag hoppas att de tar med element från den upp på scenen sen också i Wien, för det tror jag kommer att funka jättebra. Jag tror den här också är gravt underskattad i det här skedet och att det här kan bli en sån här, jag tror inte Shdobzi Shdob och Trenuetul var ju inte heller så där fruktansvärt högt i oddsen och den fick ju sen näst mest publikröster, det var bara Ukraina som fick mera det året. Så jag tror att det här är någonting som kan puttra och så kan vi säga att vi sa det från första början, vi visste nog. Ravda kommenterar här att jag tror att den här kommer att få ganska mycket telefonröster. Det tror jag också, och att det här är också ett jättebra sätt att förbättra och komma ihåg sina kunskaper i svenska som finskspråkig tittare. Okej, tack, bra. Eurovision Attitude skriver, musiken påminner väldigt mycket om Kalush-orkestrar och Stefania och det gick ju inte allt för dåligt för dem. Jo, där finns kanske vissa på något sätt element. Och sen har vi ännu här Katti Fnatt som skriver, jag är väl lite en tråkmåns när det gäller Moldavien. Den är ju rolig, men jag skulle ändå vilja ha någon mer story än bara random ord som radas efter varandra. Jag kan förstå det också, men det kommer att bli fest i arenan när det här gänget kommer in på scenen och river av. Så Katti Fnatt ger 3 av 10. Här tidigare såg jag att Eurovision Attitudes var uppe i en 9. Fjantig men farligt catchy. Och de var jättebra live, fick alla 12 år från juryn under här Noral. Det är jag inte säker på nu, för jag såg bara bitar och delar av den här rösträkningen, men det var väl alla tiders rekord som de i alla fall fick maxpoäng vad man kunde få, så det var väl en massa 12 år då, antar jag. Om jag ska börja med att ge poäng då för Moldaviens låt, så det där, nu sa jag ju redan att jag vill kanske hålla mig från att ge helt maxpoäng ännu i det här skedet, men jag är nog snubblande nära att halka in på en 10, för jag blir bara så jäkla glad över den här och tycker att den är så otroligt bra. Men det där, en 9 blir det i alla fall för min del. Jag bränner av en 10. Varför ska man panta på det? Du har helt rätt. Jag är på gott humör idag. Solen har skin i hela veckoslutet. Visst ska den här få en 10. Och jag tycker att det här också, det är inte bara till den här låten, utan det är också en signal till Moldavien. Välkommen tillbaka, ni var inte med alls i fjol. Nu är ni tillbaka med buller och bång och gör någonting kul. Och här är ganska många bidrag i år som jag får den där känslan av att det här är ju helt okej på alla sätt och vis, men jag är inte speciellt underhållen. Men det är jag här. Ja, som du ser kanske där i skärmen, så ändrar jag mig, du övertygar mig. Vad ska man panta? När man tycker riktigt mycket om någonting så ska man ta och bränna av en 10. Du har helt rätt. Alltså jag älskar den här låten. Och det betyder att efter 2 låtar så har vi Moldavien i topp med maxpoäng, 20 poäng. Det är inte så illa.
ungefär. Och- Det börjar och- just bra det här. Ja, jag menar Albanien och Moldavien, så det måste ju bli höga poäng, det är ju bara så. Men hej, vi ska hålla oss kvar på Balkan. Vi ska nämligen ta och gå vidare till Montenegro. Sätäilee syöttää, saat vaatimalla sve gotovo. Finally breathing and finding love inside. Kisha traje, nebo znak mi daje. Krm sjeva, sud pinna se mijenja. Oe. Iza gora, iza mora, rodila se nova zora. Da mi pričaš ko sam ja, dođe doći ili poće, sam otišla, sve što vodi. Ja, det var alltså Montenegro där och artisten Tamara Cikovic och låten Nova Zora som jag tror det betydde typ en ny gryning eller någonting sånt. Ja, det kom tror jag min Google Translate fram till också, någonting i den stilen. Ja, det är Montenegro, jag har lite en soft spot för dem också, för att det här är ju det landet som man ofta har kunnat lita på att här kommer nu den där Balkanballaden. Och så blev det nu inte i år, det blev någonting helt annat. Samtidigt skulle jag ju verkligen vilja unna dem en finalplats, för de har inte varit i final på år och dagar. Det var senast, jag kommer inte ens ihåg, det var Knäs som senast stod sig till final, jag tror det var 2015. Så det är länge sedan. Det är nog och, jättelänge sedan, ja. Ja, och inte det är ju sådär att de har varit usla på något sätt, men det kanske har varit lite sådana här låtar som det inte riktigt blir av för folk att rösta på. Så får de ofta någon dålig startnummer, 2 ut i sin semifinal eller något sånt här, och så går det som det går. Men får se hur det går för den här, för att jag menar i grunden så är det här, tycker jag, en väldigt, väldigt cool låt och hon är bra. Tamara sjunger, det kan hon minsann, och jag tycker också här om produktionen, det är riktigt coolt det där beatet som kanske lite bryter det där annars, de där grejerna som musikaliskt går lite mot ett Balkanhåll, men så kommer det där bra beatet med riktigt bra tryck där mellan sångpartierna. Så åtminstone i studioversionen, nu är jag inte säker på att hördes det lika bra i den här liven, men där finns en sån här klocka som klämtar till på ett snyggt sätt exakt på rätt ställen. Så här är mycket som är otroligt bra. Men sen när jag lyssnade igenom de här låtarna på nytt tidigare idag så fick jag ändå fast mig med att tycka att efter 2 riktigt starka låtar så känns ändå den här helheten och refrängen så där, hur ska jag nu säga, lite påklistrad i min smak. Alltså mycket som är väldigt rätt, men det är ändå inte riktigt tillräckligt intressant. Och sen de här språkbytena i den här formen, de känns helt onödiga. Jag menar i förra låten så var det en massa olika språk och det gjorde inte något, men här känns det lite flöntigt. Och känns också sådär som ett val som man gör för att man på något sätt upplever att vi måste göra ett litet språkbyte här. Det bara måste vara med. Men sen igen, å andra sidan, skulle jag se eller uppleva det här live fast på Euroclub eller i Eurovisionsarenan så vet jag att jag skulle vara helt såld. Och senare i vår så kommer jag antagligen att också älska den här låten. För redan nu så tycker jag att den växer för varje lyssning. Men kanske inte riktigt lika bra som de här 2 tidigare. Nej, vi ska se här, kommer in lite kommentarer här också. Ravnar tror att de går till final och ger en 7 av 10. Eurovision Attitude säger att Montenegro är den största underdogen i Eurovisionen och därför är de alltid överhypade av fansen. De kanske lyckas gå till final i år, men de hamnar nog sen i botten där av finalen. Jag ser också att de får 24 poäng automatiskt från Serbien, så att det misstänker att det blir lite kompisröstande där. Kattifnatt säger att jag tycker att Montenegro är helt okej. Jag har inte direkt något att klaga på, men den är inte min typ av låt heller. Så det blir en jämntjock 5 av 10 och onödigt med engelskan. Hon håller med dig där.
Oj, och nästa kommentar. Låten är okej, men lite irriterande ljud och blanda engelska med eget språk. Nja, 6 poäng då. Gör som Eva sa om Moldavien. Bring back Rambo Amadeus. Woo! Och Slavko. Eller hur? Ja, Och absolut. att Slavko inte gick till final, det är jag fortfarande upprörd över. Vi Och måste ni höra... minns han med den flängande flätan och den vilda dansen. Han var ju helt lysande. Vi har en massa underliga klipp tror jag från Eurovisionsåren i våra telefoner. Jag tror vi borde någon ta och göra en sån här vad heter det, en livestream bara kollar igenom gamla klipp från Eurovisionsåren eller någonting sånt. Vi ska inte plocka fram Slavko snurrande med huvudet just nu. Men kanske någon. Nej, vi ska inte plocka fram den festen som vi var på när vi såg Slavko dansa live också. För jag minns bara att vi satt oss, vi var trötta och tänkte att vi går nu dit en stund. Det här var i Kiev då, visst. Det var i Vi Kiev, hade åkt ja. med någon underlig buss till något underligt ställe. Och det var lite som man skulle varit på en thorax-sits eller någonting. Att du och jag förväntades att typ dela på en liter vodka eller någonting. Och det ville vi inte riktigt. Men sen Alltså, kom Slavko dansa. Så drack vi lite vodka och så hade vi ju nog en rolig kväll. Ska vi säga att ett sånt ställe att skulle det inte ha visat spår på herrtoan skulle man ha blivit förbannad. För något skulle ha varit fel. Har ni glömt något här? Hallå? Jep. Ja, vi ska inte gå vidare på det. Nog om det. Men ja, det. Men ja, vitsord till det här. Det blir för min del en heja Montenegro. Jag vill att ni går till final, men det får räcka med en 6 från mig. Jag är faktiskt inne helt på samma linje. Om 5 nu är halvvägs, så det här är ändå snäppet bättre och den växer hela tiden för mig. Så absolut 6 poäng. Och i det här skedet då på en 3:e plats när vi har gått igenom 3 av 5 låtar som vi ska ta och kolla in den här kvällen. Ja, vi måste snabbt tror jag gå vidare till nästa låt innan man börjar fundera allt för mycket på den festen. Malta, vi tar ett litet hopp från Balkan ut i Medelhavet nu och ska kolla in, Maltas låt. Summer sky, my friend, I hope you know it's fun to love again. And if you're feeling cold tonight, I'll meet you here. Now don't be shy. Que bella, you know nothing is enough. I'll keep holding on to you after all of this time. It's you and only you. مسكين من ويك ربحت البطالية نجان لفاليت وطفت لي كل سنس أتنقص الدنيا تدور بيا كبلا خليتني استنى. Jep, nej vi ska inte gå till den rutan, vi ska gå till den här rutan. Malta som i år representeras av artisten Aidan. Han har väl varit väldigt nära flera gånger att representera Malta förut, men han har blivit 2 och allt möjligt annat, men inte fått en biljett i Eurovisionen, förutom nu då i den senaste uttagningen och det med låten Bella. Och det borde vara som så att eftersom ordet kant censurerades i fjol så är det här nu första gången sedan år 2000 som vi får höra det maltesiska språket på Eurovisionsscenen. Och det är lite roligt. Och jag tänker ju nog att om Malta tänker att vi måste nu komma så långt ifrån serving kant som vi bara kan. Så då blir det ju då en sån här ganska nostalgisk, ganska snäll, smäktande, lite retro kärleksballad som man levererar här. Och den här tycker jag ju är väldigt, jag menar, det är bra med kontraster. Det är väldigt tråkigt i Eurovisionen om allt låter likadant. Och den här sitter väldigt bra där som någonting helt annat. Ja, så är det. Och det där, jag förstår precis vilken form av nostalgi som de är ute efter. Om man nu ska, jag menar, som exempel Salvador Sobral, Portugal 2017 vann hela tävlingen med att köra på med en sådär på riktigt gammaldags nostalgi. Så det där, i teorin så borde jag tycka ganska mycket om den här låten också. Och den lovar väldigt mycket tycker jag i början. Det börjar ganska snyggt och nätt och sånt. Men sen där vid halva låten så
så tappar den något för mig. Där kommer ett sånt första långa parti var det Bella, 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 Bella i all oändlighet känns det som. Och det är liksom sån där stund var jag inser att nej men vet ni vad, den här låten den lämnar mig helt kall. Om jag talar om emotionell kontakt här tidigare så här är liksom ingenting utan mer sådär som en pastisch liksom på en genre mer än en låt som sådär på riktigt skulle väcka känslor. Ja, alltså det är så roligt när du sa det där, för jag vet precis det där samma ställe när man på något sätt blir och förväntar sig att nu kommer det att hända någonting. Och jag var på något sätt redo att nu tänker han göra en Valentina Monetta med Vola som börjar med en sån här, det börjar också så där väldigt sådär, en italiensk så här smäktande kärleksballad och så blir det ons. Och jag trodde nästan att det var det som skulle komma. Och så är det bara tyst en stund och så tar han allt en gång till men lite lugnare ännu. Och jag vet inte, jag var ju inte så hemskt tagen av Valentinas ons när det begav sig. Men här blev jag lite besviken. Jag trodde att det skulle hända någonting lite mer. Sen har jag lite det är någonting som inte riktigt resonerar för mig mellan Aiden som person på scenen och den här låten. Jag tror att han har lite kört det här, han har varit lite så här cowboy och det ska vara den här ledarvästen och det ska vara allt det där. Okej, det är hans image, absolut fine, men den sitter lite dåligt den där imagen sen med de här röda rosenbladen och den här nostalgilåten. Jag tycker att man kanske skulle kunna, här borde man ju ta in något av de här stagingsproffsen, alltså det börjar finnas ganska många av, till och med i Finland, vi kan ju sälja ut vår kompetens för det här. För att göra den här scenshowen lite sådär lagom nostalgisk men ändå fräsch och modern och lyfta fram honom ännu mer. För det här är en jättebegåvad kille. Han har Eurovisionsfansens goodwill med sig, för som du var inne på, det har ju varit en massa sådant strul som har gjort att han har åkt ut ur tävlingen på grund av olika sådana liksom förargliga saker som har på något sätt gjort att han alltid har snubblat någonstans på mållinjen. Och nu är han ändå med. Jag tycker han är ganska bra. Jag tycker den här låten är ganska fin. Men den når ju inte riktigt ända fram. Nej, det är just det. Alltså, i min smak så blir den för generisk och det blir liksom lite för kalkylerat. Sen speciellt när de ännu kastar in ett sådant Bond-ackord där på slutet som vi har hört så många gånger förut. Och jag är helt pro Bond-ackord. Då när det funkar så är det ju ett fantastiskt svar. Men nu gör det på något sätt att det är ännu, inte vet jag. Alltså, något skulle man behöva göra sådär arrangemangsmässigt kanske, eller val av instrument eller något, jag vet inte. Den blir liksom lite plastisk. Sådär. Lite Temu-nostalgi, om man nu ska vara full. Det var brutalt. Men alltså, jag håller med om att han är bra alltså i sig. Ja. Här kommer jättebra kommentarer. Här är Eurovision Attitude säger att jag är glad att Aiden äntligen fick tävla. Först trodde jag att det här kanske kommer att vinna. Nu tror jag att det här kan vara årets Belgien. Alltså att de lite överraskande åker ut redan i semifinalen. Jag har tröttnat lite på den, så 7 poäng därifrån. Snusfest, men ger nu 2 poäng för det där maltesiska språket, säger jag här. Noral Katifnat. Jag kan inte riktigt placera Malta. Den får mig varken att känna bu eller bä, så det får väl bli 4 av 10. Och Ravnar säger ingen vinnare, absolut inte, men den är kul ändå. Nu känner jag att jag måste lite ta Aiden i försvar här, så jag tänker faktiskt ändå ge honom en 8. Jag tycker att det är bra att någon kör på med, gå bra, liksom lite tillbaka till basics. Vi ska ha kärlek, vi ska ha sångröst, vi ska ha karisma och vi ska liksom servera någonting som är behagligt att lyssna på. Så nu ska han få en 8 av mig för det. Okej, för min del så räcker det inte högre än till en 5. Och om låtar har en tendens att växa hos mig så där under våren, så tror jag att det här är en som kan till och med komma att sjunka under våren. Så ja, det bara inte håller hela vägen. Men en 3:e plats i det här skedet. Så vi får se hur långt det räcker sen när vi har gått igenom. Ja, vi har faktiskt bara en låt kvar den här gången. Kroatien ska vi ta och kolla på till nästa. Så det är väl bara att ta och gå vidare.
Ja, där sjöng de någonting om skriket och sen hamnade de i diket, eller hur det var. Men Lelek kallar sig den här gruppen bestående av 5 medlemmarna: Judita, Marina, Corina, Lara och Claudia. Och låten som de kommer att tävla med för Kroatien i år, den heter Andromeda. Ja, Kroatien, där har vi ju ett land som gick från succé för 2 år sedan med Baby Lasagna till riktigt magplask i fjol med Poison Cake. Och nu är det då dags för detta. Jag måste säga att Lelek kände jag ju till sen tidigare, för att i fjol så satt jag faktiskt i den internationella juryn för Kroatien. Så då fick jag bekanta mig med alla de låtar som tävlar då. Jag vill bara säga, Poison Cake var inte min favorit. Så ni kan inte skylla på mig för att den vann. Jag hade helt andra favoriter. Lelek var alltså med då i uttagningen. Fick jättemycket publikröster, men jag gav dem ganska låga poäng för de sjöng falskt. Okej. Så där med facit på hand så var det ju bra att de inte var med i fjol. För då skulle de ha krockat väldigt mycket med den här gruppen från Lettland, Tautumeitas, som faktiskt kör precis samma sak. En grupp med kvinnor som sjunger sån här drömsk, trollsk, folkmusik, a cappella nästan. Och det ska ha blivit 2 ganska likadana låtar, så det var riktigt bra att de väntade ett år. Men nu är de då tillbaka och de sjunger ju fortfarande ganska falskt live. Lite bättre än i fjol, men inte ännu på den nivå som man förväntar sig efter att man har hört studioversionen. Nej, studioversionen, alltså den låter helt otroligt bra. Jag menar, där är det riktigt snygga stämmor och mycket sån här dramatisk uppbyggnad, och så gör de någon modulering och allt möjligt. Jag måste säga, när jag lyssnar på den här live-versionen så reagerar jag inte på att det ska ha varit så fasligt, så jag blev lite överraskad när du sa att de sjöng direkt falskt, men kanske jag måste putsa mina öron och ta och lyssna på nytt för att... Och sen vet man ju alltså inte med de här liveklippen heller som länderna skickar från sina nationella finaler. Ibland går man också och korrigerar det i efterhand. Eller har de haft något hjälpmedel redan under själva tävlingen? För jag menar, man kan ju ha uttagningen precis hur man vill. Så det där... Det vet jag inte. Så som de lät i fjol, det kan hända att det också var en sån version som skickades ut till våra jurygrupper som var helt okorrigerad, och att det var därför sen en lite putsad version som fick mycket publikröster i alla fall. Och problemet är ju bara att har man en sån här låt som helt bygger på den här stämsången, det måste liksom vara flawless för att funka, och det räcker ju med att en av dem sjunger lite bredvid så förstör hon ju för alla. Och jag är illa rädd att det här kommer att bli en besvikelse, att de inte kommer att få det att låta så bra som det här sen borde göra. Så att jag är lite nervös för det här. Men jag tycker väldigt mycket om studioversionen, jag också. Jag tycker den är väldigt sådär magisk och trollsk och suggestiv. Men jag är nervös. Och jag tycker om det här, om vi nu talar om själva låten, att man börjar lite ge sådana små vinkar om att nu går vi lite hit mot något sån här mer elektroniskt eller något techno, men det är bra att det inte går fullt ut heller, utan att man får bara lite sådana små vibbar. Så en remix på den här så skulle sitta hur bra som helst på vilken klubb som helst. Men det måste jag nog säga att sådär som genre eller som låt så är det nog kanske mer en sån här låt som får det att kittla till det hos oss som gillar sån här, liksom, eller perfekt låt för sluttexterna i en film, men den här är nog helt för svår för att vinna Eurovisionen. Och sen om det nu ännu finns en risk där med att de inte klarar av att sjunga den här krävande låten, så ja, det ska bli spännande att höra hur det går i maj. Ja, här kommer jag inte kommentera, här någon annan också som noterar att det här påminner väldigt mycket om Tautumeitas. Och på pappret ska jag ju älska det här, säger Eurovision Attitudes, men jag är bara uttråkad. Kanske den växer, men jag sa samma sak om Tautumeitas. Jag tycker detsamma om dem fortfarande, men någon slags artistiskt värde har den här ju nog, så 5 poäng blir det därifrån. Ravnar säger, jag tycker om låten men jag orkar inte lyssna på den så mycket, så det får bli en 7 därifrån, och det är bättre än Tautumeitas. Ja. Men vi får se. Ravnar är också, några var det som också blir lite rädd för deras live. Att det här kan bli en sån här som de som gärna, som du och jag gärna tycker att vi är stolta över, att vi också tycker om sånt här som är lite svårt och lite konstigt och inte sådär jättemainstream.
har för höga förväntningar och att det sen inte bara låter bra live. Så då Det är det. faller liksom hela korthuset. Kati Fnatt skriver att mina öron är inte tillräckligt putsade för att kunna säga hur bra det sjunger, men tyckte nog att vissa delar var jobbiga att lyssna på, så kanske det var falsk sång. 5 av 10, Tautu Meitas var bättre. Men jag har lite svårt nu, för jag hade faktiskt tänkt att jag skulle ta och ge den här en 7, men nu blev jag ju lite osäker. Men om vi nu utgår från liksom låten och ska vi säga studioversionen är i alla fall värd en 7, det tycker jag. Så det får nu bli det, och så får vi se sen, som vanligt kan det vara så kommer antagligen alla de här vitsorden vi att ge att ändra här under vårens lopp. Men i det här fallet som låt så en 7. Ja, och jag tänker gardera mig så här som en typisk finne, att om man är pessimistisk så blir man inte besviken sen heller. Så det blir en 5 nu från mig i det här skedet, och jag är jätteglad om det visar sig att mina farhågor var helt obefogade och att de kommer att låta lika bra eller liksom motsvarande bra live som i sin studioversion. Så det får bli en 5. Just det. Och då har vi tagit och lyssnat på alla de 5 låtar som vi ska kolla in idag, och här ser ni hurdana poäng Eva har gett, hurdana poäng jag har gett, och sen då totalt hur det ligger till. Och vi kan konstatera att Moldavien tog ju hem full pott med, eftersom vi då har använt skalan 0 till 10, så där kommer de ju att ligga, antar jag, i ganska många veckor framåt. Sen är ju frågan att kommer någon annan att få lika höga poäng som Moldavien den här våren. Det återstår att se. Men en sån här öppning, hör ni, för vår del vad gäller att gå igenom Eurovisionslåtar. Det var jättekul och jätteroligt att det var med lite folk i chatten också. Spännande att höra vad ni tyckte. Men i alla fall, jag har haft emellanåt lite en sån här känsla av att det här Eurovisionsåret kanske inte nu går vidare. Jag har till och med lite tänkt att det här påminner om det här året när vi hade Darude som vår representant och tävlingen ordnades i Tel Aviv. Då hade jag inte heller riktigt någon jättestor favorit. Och jag tyckte också Duncan Lawrence och Arcade, jag tyckte absolut om den, men inte var jag liksom sådär pang chong hänförd, men den kändes ju ändå som en helt sådär värdig vinnare. Och jag hade lite fått en känsla av att det är ett likadant år igen och att liksom den här, allt är sådär en god medelnivå, men det är ingenting som riktigt får mig att sprattla till. Men sen när jag nu tog itu med de här låtarna så sprattlade det nu till så tusan med Moldavien och Albanien, så jag blev glad igen och tycker att det här ska nog bli bra. Ja, jag tänkte ju säga att det ser ju hårt ut som att det kommer att bli en kamp mellan Finland och Moldavien sen i maj. Jag ska återkomma ännu till Moldavien här nu, och här var några, tror jag, i chatten som skulle hålla med mig om det här. Jag tror att Moldavien kommer att vara en sån här svart häst och att han eventuellt kan göra lite samma sak som Tommy Cash i fjol gjorde med humorgruppen Kai. Japp. Alltså i slutändan var det som folk tyckte var lite roligare och som fick mera poäng. Alltså Espresso Macchiato fick ju mera poäng av publiken än bara Bada Bastu, fast många förväntar sig att bara Bada Bastu skulle vinna. Och jag tror i år att Moldavien kan göra samma grej med Grekland och Ferto, som lite just nu har varit den där att den där kommer att få så mycket publikröster. Det kan hända att de två byter plats. Men det här är nu, tant Eva siar och skådar och har kanske helt fel, men det här är den magkänslan jag har nu i detta skede. Nej, alltså min spåkula, jag ska inte säga att mina spåkulor säger helt samma sak. men jag håller helt med dig, och det är nog liksom all heder åt honom för det där. För han är på riktigt jättebra att rappa, han får det att sitta, och sen har de just skrivit den här låten så pass bra att det är bra fraseringar som kanske lite påminner om någonting, men inte heller direkt stulet. Att som jag sa, bästa rappande kanske någonsin i Eurovisionen. Vi har hört så otroligt mycket dravel och skit när det kommer till rappande i Eurovisionen. Men här är alltså någon som ändå gör det på riktigt. Sen kan man tycka om den här formen av rap vad man vill. Men han gör det jättebra. Så ja, du har helt rätt. Alltså final definitivt. Jag är chockad om inte den här går till final och dessutom inte skulle klara sig bra där. Bra så här efter när vi har lyssnat på 5 låtar om man är så här bergsäker. Det här vinner. Nej, vem som sen vinner, det får vi ju se, och här undrar ju Ragnar, vad tycker ni, kommer Finland att vinna? Den frågan kan vi ju kanske avhandla här ännu innan vi säger tack och adjö för idag. Jag skulle säga att chansen finns
kanske mer än någonsin. Jag menar, skulle Käärijä inte, ska vi säga att skulle Loreen inte ha tävlat samma år som Käärijä, så tror jag att Käärijä ska ha luggit på liknande procent i något skede inför tävlingen som Linda och Pete nu gör med sin lägenhet. Så det där, men i min smak, fast jag nu inte ännu har lyssnat på alla låtar och så här, så jag har inte ännu hittat, här är ingen artist eller låt som är sådär av Loreen-kaliber som skulle komma som en utmanare. Så det ser ju nog otroligt bra ut, men det är så långt kvar till finalen att det där, efter UMK så, jag tror det var det på söndagen, så hekuterar jag på Instagram att Finland stiger, att vi var uppe i typ 16%, att var fantastiskt. Så fick jag ett meddelande från Jakob i Kaj. Ja, de säger att man ska läsa sådana siffror lite försiktigt. Var vi uppe i typ 52 samma dag som Eurovisionen ja. ordnades, så gick det nu ändå som det gick. Så att jag menar, ja, man ska absolut ta det där med en nypa salt. Men det blir väldigt intressant, för nu när du sa Loreen, det året så var det ju klart att hej, Loreen är med, det blir svårt för någon annan att komma förbi henne. Året innan det, då var det liksom så mycket stöd för Ukraina att det också kändes ganska sådär givet. Och nu har vi haft de senaste åren, så har vi ju haft då Israel och deras kampanjer som ju, det har ju varit helt öppet, det har ju liksom de själva mediet då, israeliska myndigheter, att jo att de har ju kört så hårda kampanjer att de vill ju att det ska gå så bra som möjligt. Och förstås, i år hade ju skett en regeländring. Kommer den att funka, eller kommer det ändå att, eller kanske andra har hakat på att Israel gör sådär, men det kan vi ju också göra. Jag menar, kommer det att bli en sån här, den som har mest pengar att bränna på reklam kommer att få mest publikröster? Det där vet vi ju inte ännu, och det där kan ju rodda till allting. Men annars så är det ju spännande tider nu, för att nu börjar ju pre-party season. Så nu kommer ju alla de här, inte alla, men många av de här artisterna kommer ju att resa omkring och uppträda live, och då brukar det alltid hända ganska mycket i den där ordningsfälten. Men gällande Linda och Pete, så vi vet ju att de är jättebra live, och live på något sånt här pre-party får ju Linda spela på sin fiol. Ingen kan ju stoppa henne där om det går att ordna på det sättet. Eller sjunga någon sån där lite enklare a cappella-version, var han då liksom bara sjunger och hon bara spelar, och de inte har något komp. Jag tror att de kommer att slay genom hela pre-party season, så jag tror inte att de kommer att åtminstone att dala. Men det kan dyka upp utmanare som vi inte nu i detta nu har anat. Ja, alltså, det var roligt när du nu sa det här om att åka på pre-partyn och att göra promoturnéer runt Europa. Så någon som verkligen har gjort sitt allt, så det är nu alltså Maltas Aidan, som han har ju alltså åkt till Australien och uppträtt nu för att fiska röster från Australien. Det tycker jag att det är ganska liksom lyfta på min virtuella hatt för det är nog liksom sådär dedication att åka sådär långt bort för att samla eventuellt röster då sen i maj från ett land. Så det är strångt jobbat. Men vad som helst hinner hända. Vi är tillbaka igen om en vecka. Vi ska hoppas att allt fungerar. Jag ska på riktigt ta och öva det här med att få igång streamar. Så. Men tanken är alltså att de här kommande 7 veckorna så ska vi varje söndag klockan 20 då, finsk tid ta och gå igenom 5 av årets Eurovisionslåtar. Ska vi avslöja vad vi har på kommande nästa vecka? Det kan vi väl du får gärna göra det om du har anteckningarna där framför dig, för jag minns ja, bra fråga. Var månne de va? Det blir nu något länder. Ni ser det sen. Jag kommer att lägga ut en länk till streamen i alla fall imorgon antagligen, och där kommer jag att skriva i rubriken färdigt vilka låtar det är som vi tar och kollar på. Men varm rekommendation för att trycka på like och på prenumerera på kanalen, så att ni också kan trycka på notiser, för sen när saker strular och det måste komma nya livestreamar, så får man en notis att nu händer det grejer, så då är det lite lättare att hitta oss sen. Men oj, vi klarar ju oss typ på en timme. Det var ganska bra jobbat av oss. Det var något nytt snabbhetsrekord för jag tror det. Men som sagt, vi är tillbaka om en vecka med 5 nya Eurovisionslåtar, och då ska vi ta och hugga våra tänder i dem. Så nu är det väl bara att säga tack och godnatt för vår del. Hej då! Kul att du var med. Vi hörs om en vecka. Hej då!